Här har vi älskling som matar... Fiskarna! Fiskarna? Det finns inga ankor här. Men jag ser inga fiskar heller. Nej, men de kommer. Är det så? Ja, de måste ju bara få korn på det. Det är rätt varmt för fiskarna nu. Here, fishy, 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 fishy. Jag lovar, de kommer snart. Om inte ankarna var till dig. Vi väntar med spänning. Var? Ja, han flög förbi. Han flög förbi. Ganska fint här. Jävligt fint här. Mysigt att man kan grilla här. Och ligga och sola. Jag har aldrig haft någon att lägga sola med. För jag har inte haft så mycket tjejkompisar som vill sola med mig. Men kanske du vill göra det, älskling? Jag vill sola. Däremot så är vattnet här i magen. Det är ingen som äter din maten. Kom nu, älskling. Man måste ha tålamod. Du vet hur det är med fiskar. De är... Ja, tålamod är verkligen min starka sida. Jag försöker komma längre och längre ut. Så. För fiskarna bor längre ut i vattnet. Snyggt. Titta, titta. Nu kom första mosen. Det var precis såna djur vi ville ha. Där har vi en liten fågel. Det var inte så att vi ville ha ankor, utan vi ville ha mos. Är de också hungriga? Ser du? Nu skallar han. Nu skallar han. Han ropar. Ser du? Kom! Kom, Mosi! Hörru, det kommer ju ankor här borta, kolla! Jaha! Ankisar, kom! Det är mat till er! Ankisar! Tyvärr har vi inga ungar, det är så gulligt med ungar. Kom! Är det en tjej och en kille? Det verkar vara en hon och han är. Det är ett par. Och där borta kommer också något långt där borta. Ja, titta. Kom, ankisar! Ducky, ducky, ducky! Kom! Hanen är mycket finare, för hanen måste kämpa för att få till det med tjejen. Du vet det, va? Japp. Yes. Ungefär som i riktiga världen då. Titta! Åh, vad gott det var! Det var smask! Oj, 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 vad smask! Oj, oj, oj! Så gulligt när han dyker under, ser du? Mm. Det var jättesmask! Smasko! Vad kul att ni kom på besök! Om, nom, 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 nom! Vad kul! Ta det! Här! Oj! Tjejen är mycket snabbare än killen. Killen får inga bröd. Ja, verkligen. Kasta fler bitar så får ni varsin. Men tycker du inte bara låta kärringen äta? Ja, så ja. Du behöver också lite om du ska kunna imponera på tjejen. Så. Jag tycker honen är väldigt fina också. Mm. Det är helt fullt med bröd där, men de simmar bara här för de fattar inte att det är bröd. Är det så här verkliga livet också, att hanen tittar på när tjejen äter? Va? Jag tror att hanen lugnar sig faktiskt för att inte bråka med tjejen. Vi vet ju alla det, att bråka med en... dam. En dam. Gud, hon har inte ätit flera år, tror jag. Och sen är det hon som står framför spegeln och frågar sådär. Ser jag tjock ut, de här tjejerna? Tror du? Han säger ingen kommentar. Vad fina de är. Alla fåglar skvallrar mellan varandra. Ja, verkligen. Och fiskarna har inte reagerat överhuvudtaget. Så det var ganska... Och se att hon gifta på svansen. Mm. Vad gott. Hon är happy. Vad smaskigt. Kolla, hon tuggar i sig. Hon får ju mest vatten. Han tar det lugnt liksom. Och jag kastar på henne. Det var inte meningen. Han är lite försiktig. Kommer måsarna också.